Jojo bitches och välkomna. Ni har alltid undrat varför vi inte är med i Splay. Och ja, nu är vi med i Splay. Woohoo! För er som inte vet vad Splay är, så är det Sveriges största nätverk för svenska YouTubers helt enkelt. Och som ni kan se här, redan i helgen så var vi på vår första Splayday där man träffar fans, skriver autografer, tar lite bilder och så. Och jag var utklädd till en baby och jag ville att Jonna också skulle vara en baby, men hon vägrar klä ut sig. Boring! Så därför tänkte jag lära henne att bjuda på sig själv genom det här pranket. Så jag fick Splay och mejla till henne när vi hade kommit hem att de tyckte det var så skitrolig idé att jag hade klätt ut mig. Så till nästa Splayday så ska alla spela in en hälsningsfras i emojis utklädda. Och Jonna fick vara bajskorven helt enkelt. Så jag fuckade ur med henne och drev sönder henne samtidigt som jag också hade kryddat till den här bajskorven lite i och med att Jonna älskar bajsprank. Så glöm inte att tumma upp det här klippet, hashtagga team Jockiboi, så kör vi! Ni som följer mig på Instagram har förmodligen sett den här då jag använder den till en skämtbild. Så jag var tvungen att fixa en ny eftersom Jonna vägrar ha en som har varit i toan. Så jag har tagit upp den ur plasten här, så ska vi fixa till den här. För den här kommer bli ännu värre än om den har varit i toan. Så vi tar bajsspray och sen sprayar vi riktigt mycket. Sen helt enkelt så kommer vi låta det här torka lite så att det inte luktar riktigt så här illa, för då kommer hon fatta direkt. Och sen lägger vi ner den i plasten och sen ska Jonna helt enkelt få spela in sin hälsningsvideo till Splay. Så ja, vi ses igen när jag har riggat upp kamerorna och där. Så kan du stå lite åt vänster. Vänster. Men vad är det för kliv? Är du Bigfoot eller små? Så tassa lite åt det hållet så tassar du. Lite till. Och sen lite fram i huvudet för nu håller du kråkhållning igen. Men inte upp. Och så håller du ut händerna så att jag ser. Men så här eller mer kråk. Ja, men nu, ja, men du ska inte stå så. Jag ska ju se så att du står i mitten bara. Och sen rakt upp. Och nu ser du ut som en hoppad gurka igen. Och nu ser du ut som en skitsamma. Så, nu kör vi. Så, vet du vad du ska säga? Oj. Hej, hej. Jag hoppas ni vill träffa mig och Jocke på Splayday. Nästa Splayday. Du får säga hur du vill. Okay. Det är ingen speciell man. Men Splayday ska vara och du och jag. Du och jag som Splay. Jag är inte gråtgubben och du kan ha den här. Nej, för nu är det ju Splay som har sagt vilka emojis vi ska ha. Men vad spelar det för roll om du och jag byter? Vi är ändå från samma. Ja, då får ju du ringa och säga det i sådana fall. Driver du? Men snälla, den är ny i här. Jag tog upp den ur förpackningen precis nyss. Lukta. Men snälla, du så när jag tog upp den ur förpackningen. Lukta! Det luktar verkligen skit. Nej, det luktar plast, Jonna. Ta på dig den där. Alltså, du ser... Försök se lite seriös ut. Ja, den hostande bajskorv. Vilka jävla bajskorvar hostar? Jag tåras i ögonen, Jocke. Det ska inte behöva ta en timme och spela in en video där du ska säga en mening till Splay. Ja, men jag vill inte ha det här i mitt hår. Ja, nu ser det ut som att du ska göra inbrott istället. Ja, och jag ska ha... mössan under den här. Ja, men sluta hosta. Det finns inga hostande bajskorvar. Inget host. Och så ser du lite seriös ut. Det går inte. Ja. Hej, hej! Kan jag prata så här? Vadå prata så här? Jag håller för näsan. Nej. Men det luktar. Men då låter du som en förkyld bajskorv istället. Hej, hej! Jag hoppas att ni vill träffa mig. Men snälla. Var lite seriös. Det är en seriös video, du kan ju vara lite seriös och anstränga dig. Jo, jo, mina emojisar. Hoppas att ni vill... Ja, men inte bara emojis, emojikorvar, för du är ändå en bajskorv. Det är inte direkt att de inte märker att du är en bajskorv, Jonna. Jo, jo, mina korvar. Ja, men det där blir jättemissvisande. Är det bajskorvar, är det skankorvar, är det grillkorvar, är det kokt korv? Jo, jo, mina emojibajskorvar. Nej, nej. Alltså nu, du låter så jättetöv. Alltså var lite glad inlevelse. De ska bli glad och taggade att träffa oss. Jo, jo, mina emojis. Men nej, nu är det ju som Stefan och Christer igen. Jo, jo, kom och träffa mig, jag juckar mig. Kan du typ rotera den eller något så det ser lite kul ut? Ja, alltså, sådär. Så bara... Jo, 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 mina emojibajskorvar. Nej. Jag hoppas att ni vill träffa alltså, mig och juckar nej, avbryt. Det ser ut som att du har blivit bortförd. Alltså du är typ en alien som ska bortföra barnen eller något. De kommer bara bli rädda. Ja, men vad fan tror du? Kan få ta nej, du kan inte vara bajskorven alltså. Nej, du kan få ta din istället. Ja, du får ju. Alltså det där, du ser fett konstigt ut som bajskorv. Alltså det luktar så jävla illa så det är helt sick. Får jag lukta? Alltså den här luktar jätteilla. Du sa att den inte gjorde det.
Men nu gör den. Nu känner jag, det här luktar ju bajs. Ja men fan, jag sa ju det. Men fy, in och duscha sen alltså, fy fan. Men driver du med mig? Fy fan alltså. Du kan ju vara seriös, alltså, vi har precis gått med i Splay. Det kanske är bra om vi gör något bra intryck och kan vara lite roliga. Bra intryck ja. Och sätter på sig en jävla bajskott. Det är en emoji-kampanj där alla är utklädda till emojis. Och de hatar mig, så det ger de mig en bajskorv. Varför skulle de hata dig? För att jag har en bajskorv på huvudet. Ja, det finns väl andra fula emojis? Vilka egentligen nämn? Ja, till exempel den där krysset är inte så jävla rolig att vara. Jo, men snälla, usche. Usche, jag mår illa när du gör så här. Kom inte framåt, kom, usche. Jo, mina små bajskorvar. Jag hoppas att ni vill träffa mig och Jockiboi på nästa Splayday. Vad skriker du för? Jag står ju precis framför dig. Men det är inte du som ska höra. Nej, men kameran hör ju minst lika bra som jag. Hej på er, jag hoppas att ni vill träffa mig, Jonna och Jockiboi på nästa Splayday. Ja, vi får köra den så vi ser vad de säger. Ja. Vart den bra då? Va? Vart den bra då? Alltså det vart ju inte bra men... Jag orkar inte mer! De har bara skojat med dig, det finns ingen kampanj. Va? De har skojat med dig, det är ingen kampanj till nästa Splayday. Ska vi inte vara emojisar? Nej alltså de har bara prankat, de har skojat lite med dig. Att jag ska vara emoji? Ja, eller det kan vara jag som bad dem att skoja med dig. Som en sån här rolig grej att vi gick med i Splay. Är vi inte med i Splay? Jo, men det kan vara jag som bad dem mejla dig att vi ska göra en sån här video. Alltså... Och det kan vara jag som tog bajskorven ur den nya förpackningen och kletade bajs i den och lät det torka. Driver du med mig? Лампочки вспышками, если лимиты превышены, то один эффект. Иди эффектом фей, в плаве эффект кипих. И так наш диалект способен поломать твои филины. Без стиля, без усилий, мы лишь вес на любом носителе. И мы всего лишь 25-й кадр твоего слуха гипнотизируем. Ведь разум подчиняется звукам. И эта мания подобна настоящей магии, что разрывает от начала до конца твое сознание. One.